som vet hur man styr en rymdraket. Jag vill upp till himmelen och se på vår planet. Det är uppenbart, har man bara skeppet klart, kan man flyga i det blå och se på jorden då. Tänk så skönt att vara fri och sväva runt i en raket. Tänk så skönt att se vår jord på långt, långt håll från Rödgårdan. Är det någon som vet hur man styr en rymdraket? Jag har ingen aning alls, kan du ge svar på det? Ska man fråga Lund eller någon som sänt en hund? Jag vill flyga i det blå, det måste vara då. Som vet hur man styr en rymdraket? Jag har ingen aning alls, kan du ge svar på det? Ska man fråga Lund eller de som sänt en hund? Jag vill flyga i det blå, det måste bara gå.